Jag har fuskat. Jag har redan börjat utan er. Som ni ser då står det the button has been pressed. Och varför gör den det? Jo, se på skärmen. Då trycker jag på knappen här. Ser ni? Ja, är det inte trevligt? Vilket gött litet program man har. Jag ska utveckla detta senare med de här diodrarna jag har där borta. Tyvärr har jag inte rensat upp det gamla programmet. Det var för de där två lyser. Men här har vi ju knappen. Här har vi Raspberry. Och här trycker jag på knappen. Och då står det. Oj. The button has been pressed. Och jag tänker använda de här två kopplings... Vem är det som ringer mig? Kopplingsbrädorna eller vad man kallar det till att få igång detta lilla programmet genom knappen sen. Ja, det borde inte vara så svårt. Men vi får väl se. Här har vi mitt lilla härliga Raspberry dator kan man säga. Så det är det. Nu ska jag bara rensa så att de här dioderna kan släcka sig. Jag glömmer alltid den här clean-appen som man egentligen borde göra. Men låt oss trycka en gång till. Man kan trycka hur mycket man vill. Det kommer upp mer och mer och mer. Låt oss trycka två gånger in till. Ni ser? Ja, är det inte härligt? Men nu är det dags att avsluta tror jag. Så. Där avslutade jag det. Så jag får tacka för mig.